Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jürgas heter jag. Ja, jag har haft ett elavbrott hemma hos mig, så att jag har inte haft någon el sedan måndag, tisdag och onsdag kom den tillbaka. Så att det har varit lite kaosigt för mig kan man säga. Jag har helt enkelt inte... Det har varit kolsvart, mörkt, svart, ingenting. Inget ljus, ingen ström, ingenting. Helt dött. Men nu är elen tillbaka, vilket är grymt skönt. Det är otroligt skönt då. Och ni som blir av med el, jag förstår om ni blir... upprörda, för att det är fan inte kul. Idag så ska jag prata om två saker. Den första saken har lite med politik att göra, och jag brukar säga att man ska inte dra in politik i vloggar och sånt där, eller i och för sig, det kan man göra om man har en politisk vlogg. Nu har inte jag en politisk vlogg, och det här är inte riktigt, det är inte riktig politik, svensk politik med vad man ska rösta på och sådär, för att sånt tycker jag att ni kan bestämma själva. Men vad jag skulle prata om var det här med verklighetsuppfattning när det gäller politiken. Jag har alltid tänkt att om man ska vara politiker, kanske statsminister eller någonting, så ska man ju försöka ha en så bra förankring till landet och till världsbilden som möjligt. Alltså, man, för att kunna göra ett bra jobb så måste man vara där ute, nere i dörten och se hur folk har det. Jag tycker inte att det är så himla vanligt med politiker som känns att de har varit nere i skiten så att säga. Jag tror att det skulle vara bra om politiker var lite arbetslösa, lite handikappade, så att de fick liksom känna av hur det är att vara så i Sverige och kanske vara med om något krig eller någonting, så att de liksom fick känna hur funkar krig och hur är det krig, och så att de får den här erfarenheten. Och det tror jag är mycket viktigt om man är politiker. President Obama var i Sverige. Vad har han för verklighetsuppfattning egentligen? President Obama. Jag menar, han kommer till Arlanda i sitt supermega stora plan med sina 500 personer som följer med honom, säkerhetsvakter och kockar och sjukvård och fan hans moster. Han har typ 3 attackhelikoptrar som är bestyckade till fullgrader. Han har 2 The Beast-fordon som är bepansrade, och ja, som sagt, där inne sitter han och vinkar till journalisterna. Hej, hej. Han åker från Arlanda in till Stockholm på E4-an. E4-an är avspärrad. Det kommer inte en bil på E4-an. Han ser alltså inte en enda svensk bil på hela E4-an. Han bara åker. Han ser inte en bil, han möter inte någonting. Han ser liksom ingenting. Hela Stockholms stad är avspärrat i stort sett. Folk kommer... Alltså, man kommer inte nära presidenten om man inte har ett speciellt syfte att träffa honom, om det inte är avtalad tid. Alltså, vad får han för uppfattning utav Sverige egentligen? Jag har alltid tänkt att kungen måste ha något liknande problem. Jag menar, varstans han kommer så är det alltid en massa kommunsnubbar som står och... Ja, ja, nej, men här är så fint, här är så fint, här får du lite mat utav oss för 150 000, äta lite mat här, och ja, det är så fint här, det är så fint här. Hur är det kungen, är det bra kungen, är det fint kungen? Liksom, vad får han för uppfattning utav Sverige egentligen? Nu har jag tänkt lite på president Obama, och jag menar, vad får han för världsuppfattning? Det är likadant var han än åker. Secret Service kommer och kollar av och fixar till ställen när han åker till flera veckor innan han kommer överhuvudtaget. Jag menar, vad får han för bild utav världen? Han kunde komma med sitt superplan, sätta honom på pendeln, Märsta, Väsby och så in. Så han stöter på de här gummorna som springer runt med lappar där det står typ: mitt barn är sjukt, kan du skänka pengar, men jag kan inte prata någonting. En annan sak som jag läste på nätet häromdagen, det var en himla sjuk berättelse faktiskt. Det var en kille i USA som hade brutit sig in hos en tjej, våldtagit henne, och ja, sen hade han åkt fast. Sen kom det fram att den här tjejen hade HIV, och just nu så väntar han på resultat ifall han själv hade blivit smittad. Synden straffar en själv, alltså det var, alltså fy 17. Tar på att få rösta på trailertävlingen. Ni kommer få vänta till på fredag imorgon, hoppas jag att jag hinner klippa ihop så att ni kan rösta. Som sagt, jag har haft utan el så jag har inte kunnat gjort någonting för att förbereda den här tävlingen, tyvärr. Men jag hoppas att jag lyckas få ihop någonting till på fredag. Jag hoppas det. Så då, ni får rösta imorgon helt enkelt. Ha det bra, mina vänner. Prenumerera. Nej. Jag kan inte säga det. Prenumerera. Nej, så är jag inte. Klicka här.